Skånen är fest här igen. Välkomna Skånen, ni där var tillbaka med helt ny video här på kanalen. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt. Som vanligt, det är säsongsläge idag, men inte vilket säsongsläge som helst. För idag börjar vi på BIK Karlskoga säsongsläge. Och det är premiär idag. Det är premiär, va? Vi kommer ha samma gång som på Rögle säsongsläge. Och det blir bara bättre och bättre och bättre. Det har dröjt lite tag, men nu känner jag när det inte är något där på LFI sa, då är det dags att dra igång den här serien. Och jag är faktiskt taggad på den här serien. Och hoppas att ni också är taggad. Glöm inte tumme upp klippet i så fall. Så kommer vi skapa ett nytt säsongsläge. BIK Karlskoga. Och japp, vi ska se lite line-ups och sånt, hur laget ser ut. Men jag kommer nog starta det utan att lägga in några spelare. Så vi kommer köra originallaget som sagt här. Och då kommer det vara Håkan Svenskan med ytterstår på datorbiten på. Glömt av standard. Så kör vi. Och det är Håkan Svenskan. Jag vet inte om jag kommer köra något nytt. Köra en säsong. Det här är nog inte hur vi gör med Karlskoga. Om jag skulle komma ett eller två. Jag tror vi kör etta eller två kommer vi köra. Så det laget som kom, de laget som kommer ett eller två kommer mötas i SUS PC. Och sen kommer det laget att gå upp det. Så jag kommer inte köra någon hockey svenska. Något hockey svenska. Jag kommer köra den bara. För det är lättast känns det som. Sen för att hålla på med något konstigt slutspel som de har. Så kommer jag att köra det jag kör. Ett av två går för att köra mot varandra i final. Så går de vidare som sagt. Men det blir Karlskoga vi kör med då. Och då har vi inställningar. Jag tror inställningar är perra faktiskt. Att de bara kopierade. Men vi får se. Jag tittar till dem lite. Okej, då är vi tillbaka. Jag har fifflat lite med inställningarna här. Vi kommer köra 5 minuter bland annat och på superstjärna som ni ser. Och vi kommer starta igång den här säsongsläget från och med nu. Nu är det igång. Nu är säsongen igång på allvar. Och Karlskoga kommer säkert gå upp till SL den här säsongen. Jag ska bara fiffla med kedjorna som sagt. Kolla lite Karlskoga. Lagställningar och så ska vi se. Sätter vi se, får ni se kedjorna nu. Och där är vi tillbaka. Vi har kedjorna här. Hittar inga kedjor på Karlskoga. Om någon anledning lägger dem ut. Men här har vi kedjorna. Vi har Karlberg Lund. Vi har David Lilja och Henrik Björklund. Och så har vi Linus Karlsson, David Lindqvist och Robin Karlsson. Vi har Åke Stackestad. Vi har Mikael Eriksson och så har vi Gustav Torell. Vi har Alexi Rekkonen, vi har Sebastian Fakt och så har vi August Gunnarsson. Och försvaret har vi Westlund, Jonsson, Arvid Aronsson, Axel Bergqvist och Alexander Lendersson och Viktor Bergling. Det känns som att jag kommer nog värva någon spelare senare i framtiden under den här säsongen. Inga SHL-spelare eller något som jag tror de spelarna är på free agent. Och de kommer jag ju såklart inte välja, men alla andra ligor hit och dit kommer jag kanske välja någon. Inte de bästa såklart, jag vill inte typ välja någon NHL-spelare i den kalibern, men jag kommer välja som sagt från bra spelare som jag vill ha i laget. Någon bra spelare tror jag ändå kommer välja. Som inte är NHL-klass men ändå rätt bra. Som vi får se hur det blir med det. Målvakt, ja det har vi Stefan Sten och Tim Juel. Som, och de här spelarna får inte spela idag. Som sagt, Nettinen. Vi byter ut han här då. Mot Nettinen får spela istället. Jag tycker att han här ser så nice ut. Men Nettinen hoppar in här istället för han.
Och som sagt, vi kommer sätta igång mot Almtuna på en bortaplan. Premiär idag. Så vi sätter igång med matchen. Välkomna till Grönbyhallen Arena i Uppsala. Och då är det dags med Hockeyallsvenska premiär. Det är BIK Karlskoga mot Almtuna IS, tror jag de heter. Eller BK Karlskoga, vad de nu heter. Vad heter de? De heter BIK Karlskoga, så jag sa det. Stefan Sten får faktiskt förtroende. Och jag tycker att vill du ha han i kassen faktiskt idag, så kanske vi ser hur det blir med den andra målvakten, om han får vara kvar. Det vill vi göra. Men det är i alla fall David Lilla som börjar här. Och där är Hockeyallsvenska säsongen igång för i år. Här kommer. Och det var direkt David Lilla prickar in 1-0 för BIK Karlskoga, och det är ledning för bortalaget. Och här får jag första målet för säsongen och första målet av alla den här säsongen i det här laget för oss. Kan inte rädda den. Han har spelat själv efter första också, men även om han spelat där så kan han inte rädda den. Och det är 1-0 till bortalaget. Och det är inget bra skott. Men ingen team kan hända där, för det är ganska lätt räddning där för Hansen. Och det är ja, tripping. Utrydning. Teknik. Räckonen. Och det är powerplay. Räckonen. Här kom Lilja. Lilja. Räckonen. Lilja. Här kommer Lilja. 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 Här kommer Lilja. Lilja. Jonsson och Hansens rädda. Och täcke där. Här kommer Karlskoga. Här kommer Karlskoga som skjuter Hansen redan. Och det där. Och Sten bara lägger den där. Och vi bara rensar undan pucken. För det står 1-0 till Karlskoga. Ganska händelsefattig period. Talat. Vi gör 1-0 tidigt. Och så får vi träffa upplevet som inte gör någonting bra på, tycker jag. Och för dålig skridskåkning, vi är för sega, vi måste upp med den i andra perioden. 1-0 i alla fall. Då är vi igång snart med andra perioden, och ja, Stassan F2 för det faktiskt. Och då är det Lilja på blå som täcker. Eller vid blå. Punkten då. Lilja. Gjorde 1-0. Ska han göra mer mål? Jonsson skjuter skotta. Som Hansens räddar. Åsäl. Räckonen. Hag. Och Sten räddar. En ganska enkel räddning. Men han verkade för sent där i det läget. Annars hade det kunnat bli mål där. Attan. Bra räddning av Sten. Och Sten räddar igen nu. Vilken maskin han blir nu, Sten. Lundgren är ganska enkelt där när han bryter puck. Torell. Torell! Bra chans. Nej, Jonsson. Slavigt. Här kommer han till friläge. Och Jonsson. Och han räddar Sten. Räddar igen.
Och det har varit en utvisning på en spelare för Karlskoga. Creeping kommer bli och powerplay kan få börja inleda av en annan period för typ bara 5,9 sekunder kvar. Första utvisningen för oss den här matchen. Och någonsin för, som jag är coach för Karlskoga. Och där är då perioden slut. Och det kommer sluta 1-0 efter två perioder då slutade. Vi var bra i första, nu spelar vi inte bra tycker jag. I förslag är defensiven. Vi har bra lägen offensiv, men vi har för då för ja. Jag tänkte helt enkelt tänkte säga att vi har för många bra chanser emot oss. Och det är 2011 skott på mål till oss då. Vi leder med 2011 skott. Vilket är nice, men vi måste få bättre chanser på de skott som vi får. Nu är det bak play. Här kommer... Nej, vi får till passningen. Där får vi ut pucken. Antuna har gett den här och kvitterar där igen. Och det är bra där. Jobbat av backen. Och det är bra räddning av Sten. Jonsson kommer till att läge i bak play. Jonsson! Får inte in pucken! Okej, då är det en dag senare och jag kunde inte fortsätta med inspelningen och spela in den här serien, den här matchen, och jag fortsatte idag, detta är dagen efter jag spelade in, och det var lite problem med inspelningen och att jag inte kunde spela in, och till slut löste jag det som sagt, men vi är mitt i matchen, vi leder med 1-0 och det är målskytt David, vad heter han? Mål David Lilja heter han nu. Björklund och Jonsson är assister. Så vi bara sätter igång med då mitten av tredje perioden då är vi. Eller inte mitten, men vi är inne i tredje perioden i alla fall. Jag kommer inte ihåg var vi var. Men vi kör igång nu helt enkelt. Så bara BAM! Och det är styrning igen! Och där är skott på mål. Hon får inget skott. Och Jonsson bara... går på byte. Berglund, Torell. 20 sekunder kvar. Här kommer... Åh, det är bra räddning av Hanses! Bra läge där! Men han räddar fortfarande Erik Hanses. Här kommer Westerlund. Westerlund! Styrning försöker. Skott utanför. Oh! Den går faktiskt bakom hans sista. Nära mål. Och bra. Här kommer Aronsson för ett konstigt läge. Han lyckas inte komma fri där. Oh! Sten står perfekt där och bakar. Håller undan pucken från att glida in. Och Sten räddar. Fakt. Nej. Vi bara skickar undan pucken. Berglund. Torell. Här kommer Torell skjuta vad han ska träda. Då är det bara en minut kvar. Mot första segern i Hockeyallsvenskan den här säsongen. Leder med 1-0. Kan de lyckas kvittera och vända? Eller kan de bara kvittera? Eller kan de inte kvittera? Det är frågan. Målvakt utblockad. Igos! Offside! Nej, vi var tvungna att lägga den till säker icing. 2-2. Antuna kommer in. Skottet räddas av Sten. Och då kommer David Lilja som endast har gjort målet ikväll. Ska punktera han! Punktera den här matchen! När han sätter 2-0 i tomkasse. Och då är han den enda målskytten för dagens match. Och troligtvis kommer bli... ja, kanske bli första stjärna. Vi ser, han har ju han... han har ju Sten också där bak.
should be enough. Hanses borde i alla fall komma före. 2-0 vinner man med och Sten lyckas rädda även där. Och vilken match det har varit för oss. Och märklig match. Efter pausen där i en dag där någonstans. Så vinner vi faktiskt med 2-0. Och Lilja får sätta avgörande målet till 2-0. Men han får även sätta 1-0. Som sagt. I 1-0 i första minuten där. Och så får jag 2-0 i sista minuten. 2-0 till oss i alla fall. Och då ser vi här att det är hemmamatch nästa match. Vi möter Kristianstad på en... hemmaplan. På hemmaplan. Och så här kan vi se alla lag som har spelat. Tydligen har AIK spelat 3 matcher och ligger 1. Har vunnit 2, förlåt 1. Då ligger Timrå 2. En övertidsvinst och en vinst på vanlig match. Och så har vi Södertälje spelar 4 poäng på 2 matcher. En vinst, en övertidsförlust. Och där har vi lagen som sagt. Och är inte så... Det är många lag som har spelat med den här matchen och... Vad vi har gjort. Men som sagt, om ni gillar denna scen, glöm inte tumma upp den. Kommentera någon tundra. Prenumerera så på mig tills klockan. För att inte missa några mer. Med sådana här videos. Så ja. Så ses vi. Antingen i högstadsångklagare. Eller denna scen troligtvis. Eller kanske något helt annat. Så ses vi då i alla fall. Ha det fett. Och hej då. Helt enkelt.